Nu börjar spelet. Är det uppvärmning? Okej, kör vi. Ni är inte redo. Jo. Hej hej och välkomna till The Hive. Höll på att säga. Hypixel. Mer paintballs. Vi kör samma map som sist. Det är alltså Boletus. Ja, det är så alltså måste det vara. Nethervårt-banan. Oj, vilken kraft jag har i mina skott. Det är utan dess lika som jag skjuter nu. Och jag håller på att vinna. Nej. Jaha, har Claes redan 10 kills eller? Det vet du. Det vet jag. Såklart. Hur går det för Pierre då? Jag har 3. Mm, ja. Going strong. Känner du dig nöjd då eller? Tuffa på. Ja, jag är redo att skriva slash lobby nu. Oh, ja. Jag har fått någonting i ögat. Aj då. Mm-hmm. Det är inte bra. Nej, det är riktigt jobbigt. En pumpa. Pumpkin eye. Oj, oj, oj. Det laggar lite för mig. Oj. Det är då man vänder det till sin fördel. Mm. Man får tänka, man försöker att man läsa av Matrix. Det gäller att oj, nej. Nu går det inte bra, kan jag säga. Aj, aj, aj. Kämpa, kämpa. Ser du nyckeln? Ja, jag ser det. Men det här är jättekul. Oj. Nej, nej, nej. Nu händer det något. Jaha. Jaha, det var ju vi som hade något. Då är det ju lugnt. Vad hade vi? Det var våran nuke alltså. Jaha. Det var en i vårat lag som kastade dit nuken. Jag är i deras spår nu. Oj, oj, oj. Och jag manglar. Grymt. Vi vann väl? Vann vi? Ja, yeah. Ingen i topp 3. Jag hann inte göra någonting. Klas, besviken jag blev. Lättast ja, men jag har ju väntat, spelat inte, jag har massa grejer i ögon. 15 sekunder kvar, vi är 24 spelare inne just nu, det är ganska så mycket action. Vad är dina odds inför spelet? Vem kommer vinna detta? Grön eller orange? Ja, grön, det är gröna laget som vinner, för vi har Claes från Claes. MVP player 2013, 2014 och 2015. 2013, jag har aldrig spelat den här banan. Ja, säg inte det, jag tar rygg på dig. Max 10 sekunder, så Claes och Claes activated strong arm. Jag lovar. Det går på en klocka där. Laggar ju. Ja, jag vet. Järnet. Nej. Nej. Ser du? Strong arm. Ta rygg på Tärnström istället. Där kom den. Dagga, dagga, dagga. Kan du berätta om jävla din taktik, Claes, Claes? Hur går du? Går du upp på kanterna eller går du rakt fram i mitten? Kan du hjälpa oss som 10 stycken redan. 10 stycken. Jag har 0. Jag har 0 med. Inte så lätt. Du får dela med dig av din kunskap och erfarenhet till oss. Mm. Vad är grejen? Nu fick jag strifar en. Strifar du mycket eller? Oj, 2. Oh. Oj, 3. Jag fick en. Jag fick en. Oh! Jag råkar wasta 4. Min Rambo. 4. Tog 3 på raken. Grymt, jag med. Känns som att det håller på att vända nu faktiskt. Det är min tur nu. Vinden har vänt. Jag har inga snöbollar kvar. Vad gör man då? Köper fler eller så suicide. Tror jag. Åh, jag har perfekt läge här uppe i 7. Grabbar, mm. Är ni med? Vi leder. Så kör på. Åh, jag håller det här fortet här. Ah, det då jag. Okej. Okay. Strong arm. Stronger armor. Kan man gå upp här eller? Stronger armor. Det ser ut som det. Jag testar att gå upp här. Jag kan inte se någon. Nej. Var är ni? Ha det så kul. Oj, oj, oj. Nej, det är farligt. Det är mycket farligt. Åh, spamma knappen. Jag är uppe i 9 grabbar. 9. Var det? Det är den. Nytt rekord. Kolla, jag tänker dra en lightning snart. Cover me, I'm going in. Jag vet inte vad det betyder, men kör på. Cover me! Aj. Oj, oj, oj! Fick typ 7 pers där.
Vad betyder det? Det är ju, jag köpte den för 12 nuggets. Oj, oj, oj. Då slår lightning ner på dem som är i närheten av dig. Det var 7 pers i närheten så de grillades. Wow. Ganska schysst. Nu vinner vi. Gör vi det. Klas, ta den sista nu då. Yes. Klas som Klas, second place. Second place. Fick du 22? Ja. Jag fick 11. Jag klantade mig, jag hade fått mer, men jag klantade mig igen. Använder du dina gold nuggets? Ja, men jag gjorde det fel. Jag var hälften så bra som klasser på det här. Mm. Då är man bra. Då är man bra. Jag fick 14 faktiskt. Tack vare min löpning. Ska vi byta spel nu kanske? Ja! Bob här lär bara dansa rock. Mår du bra eller? Nej. Det är inte lite ont i magen. Jo, det har det verkligen. Inkubba, kan du deliver ett epic intro eller? Ja, välkomna tillbaka till TNT Games med mig, Klas von Klas Ternström. King Kuba heter jag. Inte med dig, Klas von Klas, det är jag som är det. Va? Jag sa mig, Klas von Klas och Ternström. Ja, du sa mig, Klas von Klas. Ja, du är väl med mig eller? Är inte du här? Du var Klas von Klas. Ja. Nej. Okej, okay, nu kör vi om då. Ja, välkomna till TNT Games. Det är jag, Kuba, och jag med mig Tärnström och Klövs för Klövs. Den är giggat. Va? Vad ska du säga? TNT Games is the name of the game. Och Klas von Klas har ambitionen att vinna, som man alltid gör. Vi har jinxat Klas. Inte den här. Okej. Nej, jag kör dubbelhopp. No, hela nej, jinx. Jo. Nej, åh, så sa du det. Tänk så hoppar jag. Tänk på att jag triple jump kan göra när du trycker ner 2 eller 3 gånger på space. Jo, rädda. Jag märkte det. Ja. Man ska ju inte springa nej, på det här. Det är bättre att gå så att man inte är så stressad. Oj. Ja, man ska inte stressa. Man ska ta det som en promenad i parken ungefär. Ja, jag ska försöka det. Jag ska walk the dog. Ja. Låter som ett partytryck. Nej. Ja, jag är nere på sista levelen. Det är det som är så dumt för om man faller ner en, då har ju alla den sprungit ner den under. Det är det. Yeah. Nu ska man springa så här fram och tillbaka mig i cirklar och verkligen maximera. Det var visst en systematiskt sista. Ska man jobba. Det går ju inte med dubbelhopp. Jag får mörsa på mellanslag. Kommer ju ingenstans. Nej. Jaha. Men det står att jag har ett... Där är du, tjena. Hör, Tärnström, vi är på samma ju. Det börjar... Oj, nu blir det svårt. Kolla mig, kolla mig. Suck alltså. Ja, jag kollar in dig. Nej, nej, nej. Ja. Ja, snyggt landat ändå. Mm, alltså, jag var ju så självsäker där. Jag bara tänkte bara, yeah. Det är du och... Du är topp 5 nu. Det är så. Nej. Gör det. Nej. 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 Åh, nära jag var. You femte day. Plats. Ska vi köra en till då? Nej. Oj, oj, oj. 100 spelare. Varmt välkomna till ännu en episod av Skybash. 100 spelare. Vi är 100 spelare snart. Och vi är ungefär 98% Klas von Klas och resten Tärnström och Kuba. Ja! Ska vi... Jag vet inte hur det här går till. Jag har aldrig spelat. Snälla. Man börjar på en ö. Man börjar på en ö och sen så ska du börja nu. Man börjar på en ö och sen så ska man bygga sig över till den andra öarna och så ska man slå ut de andra lite som The Walls fast lite hetsigare. 20 sekunder till vi börjar. Men det är inga väggar som kan ut, man börjar direkt bara. Okay. Ja. Så vänta. Det är bara att luta alla kistor man ser. Det är en som heter Osama Al-Hakim. Aspekt. Mm. His knapsack. Och bara, Darth Vader. Nu kör vi då. Är vi lag eller? Ja. Ja, jag hoppas jag, annars så tänker inte jag spela. Ja, det är vi. Tjena krabbar. Your team, 5 people. Speedy tjena krabbar, ska ni ha lite 20 pil? Lag. Det är vi och Speedy och Dess och XE PVP. GG. GG. Aha.
Men då ska vi bygga oss till de andra öarna, eller hur funkar det här? Men varför heter han Speedy 2003? Speedos, han har på sig. Han föddes nu, nu, hallå. Aj, han raider ju allting. Bara luta så allt. Så ful han är. Jag tog ett svärd här. Regeneration jag tog har jag. Yxa. Och stats. Någon som behöver boot. Nu gör boot. Vi Iron då. Man får se upp för att när som helst kan den dyka ner gubbar i huvudet på en. Ja, men jag står och vaktar för att jag har ett bra svärd. Jag minar Iron nu. Och så måste vi, du och jag måste stå sen när jag smälter det och spamma och försöka ta ut det, för annars kommer de bara. Våra kamrater. Jag har en charter bottle också. Jag har inte det. Har ni krabbar? Har vi kol? Nej. Jag smälter tre iron här nu. Till diamond pick. Här, jag tar lite kol. Jag är redo här om det skulle hända någonting. Jag har Davemans boots och sen har jag svärd. Oj, oj, oj. Ett sten sharpen. Det kommer folk här nu. Jag hör en pil. Ja, ah, vad speedy, det är speedy. Speedy Gonzales. Denna giggan. Jag gör en jag iron pick nu. Det här är rätt nice där faktiskt. Men som sagt, jag håller vakt. Vakt nummer ett. Jag behöver trä för att göra det. Verktyg, antar jag. Svärd och sånt. Så fixa sticks. Men jag gör det. Jag fixar... Det fanns bara tre. Nej, här fanns det mer diamond. Okej, jag har till två diamond swords. Snart har jag till tre. Jag har diamond. Jag tror jag plockar upp en av dina. Okej. Här, jag har sticks. Här då, ta min diamond, King Koba. Här. Så. Ja, du tog den. Okej. Sticks. Nej, fel. Vem ska ha sticks då? Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Okay. Läget under kontroll. Bra. Men som sagt, jag har mat också om någon behöver. Okej. Diamond. Oj, var sword. Folk dör nu hela tiden. Ser ni det? Håll koll igen. Ja. Vakta. Här har du diamond sword. Men tar du det här, Koba? Okej, okay, jag hade inte behövt det för att det här stensvärdet är sharpness 1 och sådana här 6,25. Vad har det i attack damage då? Ja, 6,25. Ja, men den här har 7. Okej, okay, ska jag slänga det här över bord eller? Ja, gör det. Okej, okay, ska vi... Nej, diamond! Nej, bara skojar. jag har 10 stycken iron. Vad ska jag göra med det då? Iron. Gör chest piece och huvud piece typ. Ja. Bara vi sånt då. Är det någon av er som behöver mat eller? Ja, jag har massor med mat. Det gör man chestpiece då. Här är en cauldron kan jag göra. Det är som ett U och så täcker du. Gör en cauldron. Ska jag ta den? Ja, gör du det. Jag har ju Daveman Beefs. Okej, jag går över till nästa ö så länge. Ja, jag hänger med. Se om det finns något att raida. Ah, snöbollar, det är bra. Ja, det är riktigt bra. De röda är där borta. Inga. Jag ser det. Vad är det då, Ponts? Jag gör en weight pressure plate, så. Tack, jag sätter ut den här. Så. De kommer till dig nu, nej. Där, eller något. Ja. Nej, ja. Nej. Det ser bara ut som de är där. Det är bara massa är röda, ju. Jag går bort till... Your team is 3. Vi plockar han en röda. Kolla, här borta till vänster. Vi breakar det här så att inte de kommer. Jag skärmar av här. Ja. Kom nu, grabbar. Skynda dig då. Jag springer. Vänta. Ja! Nu kommer de. Ja. Där är de röda. Ja. Här. Så jag tar dem. Kom igen nu. Ta dem. Han kommer. Han är knockback. Nej. Ja, då har han. Aj, you died. Inte bra. Inte bra. Inte bra. Nej, han kommer ta mig. Aj, kom igen nu. Det gick inte. Klasse. The last man. Det är omöjligt när de har enchantat. Ja, jag säger nej! Det. Nej! Oh. Amen! Pink jag trouble. Jag hoppade så högt som mina kalsonger ramlade av. Fast vi har ju... Bengt Johansson som säger att vi måste köra Gurkbruksmodellen. Är ni med nu då? Round two. Vi i Halmstad har kört den här modellen länge. Wow. Kallas Gurkbruken. Det bara kom upp så här när du sa så. Säg inte det igen. Round two. Go back, bro. Ja, nu kör vi. Kom igen. Taktik nu. Min fru är jättesur på mig. Klas och Klas, styr upp där. Ja. Vi behöver taktik nu. Styr upp där. Oh, Damon Pick! Oj, vad grym du är. Yes.
Enchantment table. Ja, fixad. Sniffs. Här grabbar. Jag har en enchanted. Jag har både leggings och boots. Är det någon som vill ha diamond boots eller? Så kan vi, så någon har lite mer, alltså utfördelat. Ja visst. Ja, visst. Jag droppar boots till dig Pontus där. Bakom dig. Sen har jag en diamond pick till någon också. Jag droppar där. Jag har en diamond pick. Ja, men ta den då. Okej, ta den då Pontus. Okej. Ja, men jag har en redan. Just. Har ni enchantment? Jag fixar svärd eller? Jag får lite experience. Jag har splash potions of renegation, fire resistance har jag. Och sen har jag snöbel, fishing rod och mat och vatten. Här finns ju diamond också. Har ni diamond sword båda två eller? Nej, jag har inte diamond sword. Men minar är då? Här. Ja. Det är till så att inte ramlar ner bara. Jag har en diamond bara. Ja, det finns nog mer diamond här omkring. Får du det? Ja, här är en diamond. Ja, och sen så enchantar du det om du har fått en level. Det är den som har en... Jag har inte fått en level. Har du det Pontus? Ja, det är en röd här uppe. Det är röda här uppe. Ovanför oss nu. Nej, men hinner inte. Han är ju här! Jo. Han är ju på mig! Inte jag heller. De är ju här. De är här allihopa. Var är han? Ja, hur kunde jag dö? De har ju diamond. Diamond sword med sharpness. Jag hade diamond sword med sharpness. Ja, den där klipper vi bort bara. Åh, jag fick en. Jaha. Nej. Ja, jag fick en. Kutt. Ja. Och det var så bra intro med Bengt Johansson. Ja, då var vi tillbaks. Ytterligare en runda Skywars. Och för en gångs skull så stör inte Klas som Klas ditt intro. Hur känns det? Nej. Ja, det känns så otroligt bra. Jag har jobbat på det här länge och varje gång så kommer Klas in och bara förstör mitt intro. Men den här gången så känns jag väldigt peppad. Det är ju stimulerande som jag säger. Ja, det är det. It's stöv med löv. Och nu äter han macka igen. Every session he's eating the mac. Klas von Mac. Nej. Otroligt. Men nu, det är ju vad heter det? Det är, vad heter det? Mesost. Nej. Vi behöver en taktik nu så Klas och Klas fokusera. Ja. Ska vi försöka bow. Okej, jag har mining pick. Eller sån där. Nej, hittar inte skit. Jag drar över direkt grabbar. Jag drar över. Jag har mat. Men jag har en diamond pick och en enchanting table. Ja, ja okej, bra. Jag har diamond pick. Oh, jag tog han! Hur då? Oh, jag tog han! Va? Ja. Slow motion på den, tack. Åh, oh, vad snyggt. Har du bow? Hur kan du ta dem? Ja, fishing rod. Ja. Fiskning rod har jag. Igen. Ja, men fiska ner dem. Ska med den till? Man kastar dem. Det går att fiska bort dem. Man tar ju tag i dem så kan man dra dem. Aj. Diamond! Sista då. Potion of swiftness. Kom igen då. Jag har en kills nu, grabbar. Jag har en bow med power. Va? Ah! Han kom och dödade mig. Aj. Alltså, aj, va? GG. Ja, alltså det tog, jag blir pövnad. Han tog mig på ett slag. Han bara, done. Åtta hjärtan. Okej, tack så mycket för att ni har kollat på dagens avsnitt. Vi ses nästa gång. Adeliöken. Bye. Va? Love you. Nej. Puss. Nu måste vi skaffa en annan taktik ju. Ring mig. Säger han som glafsar. Men grejen är, vad är det vi gör fel? De är ju så snabba. Vi är sämst.